Hallå hörni, idag tänkte jag klippa ett eget hår. Hjälp! Vi får se hur det här går. Jag kan inte säga att jag är en fattig student längre med en fattig backpacker. Så kände jag, tycker man vill göra själv istället för att gå till en frisör och betala för det. Men till min hjälp har jag Molly. Hej! När vi bodde i Barcelona så klippte Molly mitt hår en gång. Och det blev väldigt bra, förutom att det blev lite kort. Det blev lite såhär, jag tog lite för mycket och så bara, oh shit. Oh shit, oh shit. Problemet är att vi har typ max 10 minuter innan Molly måste åka. Och mitt hår håller på att torka för jag har precis tvättat det, så det är blött nu. Så det är lättare att klippa. Så tidspress, men det går nog bra. Stressad frisör är den bästa frisören. Hur ser mina toppar ut? Vad menar du? Alltså om du skulle kolla på dem. Breta är ju som tusen. Hur mycket tror du man ska klippa frisören? Nej men, bara några centimeter eller? Ja, typ så. Bara klippa topparna. Vi vill ladda kameran lite här, det är lite... Det är lite som det är, va? Tjur. Oj! Ja. Gud, alltså aldrig som aldrig när företag kommer bara, vad gör hon? Hallå? Så där får man absolut göra. Ingen frisör får kolla, bara det är olagligt. Ah, spännande. Du måste också vara rak. Men just det. Det är lite detaljer, snälla. Nej, men... Har du filmat hår innan? Det måste jag göra. Jag tänkte försöka ta en bild i badrummet, men då är jag naken. Jag kommer bara skriva ut. Där ser det ut nu. Och det är egentligen det här riset som vi ska ha. Det var 9 minuter. Så mycket tid. Så mycket tid. Hjälp, det är livet. Jag kan också bli rädd. Nej, det ska jag inte säga. Jag kände det också, jag vände ut. Har du tagit emot? Du hade strypt också. Ja. Trevligt frisörbesök. Mm. Men gud, jag får panik när du kommer dit, för då ser håret till vänster ut så mycket längre. Men alltså gud, det blev ju väldigt fint. Wow. Ja, så där ser det ut nu. Men nu tänker jag klippa lite mer sån här som de gör hos frisören. Att man gör så här. Som hon läser. Ja. Det känns bra, det känns bra. Nu är det 32, vi har 3 minuter. Ser du, allting har gått åt sidan så här. Oj, ja, gud vad sjukt, mitt hår torkade så. Alltså jag försökte, det är lite svårt att se. Nu här kan du se bilden, ja det går verkligen också. Är det någonstans du bara, men om jag... det här måste du fixa? Nej, det ser ju bara jätteroligt ut att det går åt ett håll, så det känns lite svårt att avgöra. Vänta, gör sits kvar sådär, exakt sådär. Mm. Jag tror det, okej. Men ska jag försöka kutta luggen då när du är borta? Oj, där, du får se, jag kanske har halva håret kvar när du kommer tillbaka. Det här känns ju livsfarligt. Nu börjar det liksom torka också. Nu börjar jag köra, alltså helt random. Frågan är vad jag ska göra med luggen. Jag vill växa ut den, så jag vill inte att den ska bli kortare liksom. Men den kanske måste få sig ett klipp. Men risken är ju hörni, att det inte blir så bra. Vad gör jag nu? Jag är som en frisör nu. Ja, det blev typ rätt bra. Lite rakt. Jag tänker att om man leker frisör utan någon som helst koll. Får man inte vara för petig. Det svåra är, hur ska jag... Det här kommer inte bli bra. Det blir ett fel håll. Nej men vad gjorde jag nu? Hur ser det ut där bak? Kan du berätta? Här har vi ändå mitt hår. Hon klippte ändå en bit ändå. Nu åker jag här i soptunnan. Jag tycker typ att det ser bra ut, men jag tänker att det är svårt. Så jag tänker så här. Nu ska jag nog blåsa håret, det blir torrt. Och sen kanske plattare, så man verkligen kan se. För jag vet inte ens vad jag har gjort för damage här liksom. Det är liksom inte rakt, så jag går inte att se. Så jag tror det är the way to go. Halloj, ni ska få se mitt hår strax. Eller ni kan få se på bilderna här. När Molly kom hem så klippte hon till det fixade. Nej, va? Så fixade hon det sista, som inte var riktigt rakt. Men det blev ändå bra, och det blev typ bra med luggeklipp också, det är helt sjukt. Så att nu ska jag och Molly gå och handla lite på systemet och Ica till ikväll. Och sen kommer vi hem och då så ska jag styla håret och sminka mig och så. Så kommer ni få se det slutgiltiga resultatet. Resultatet igår när jag hade stylat, så jag fick styla om det lite idag. Jag har bara liksom bytt ut topparna. Men det blev så nice och fräscht. Jag kanske hade behövt klippa lite mer, men det är fortfarande bättre än innan. Här är Michelle i bakgrunden. Hej, här är jag. Kan du filma mitt hår? Ja, jag ska också börja klippa mig lite. Jag kommer tillbaka får, till salongen snart. Ja, salongen Molly. Du måste vända dig så vi får ljuset i bakgrunden. Ja.
Nu är hon ju lite rufsig här liksom, men oj, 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 oj. Men så här har ni för resultatet. Och det ser inte fint ut. Så fint. Och nu har ni också böjt topparna lite, så att egentligen är det ju pyttelite längre annars. Men... Ja. Men det var ändå jämnt, det var liksom inget fast. Man får vara nöjd med Molly som frisör, för hon kan, alltså hon har ingen kunskap liksom så. Va? Hon har en frisörsax. Har du ingen utbildning? Nej. Hon hade frisörsax i alla fall, så hade jag tagit kökssaxen. Så det var nog bra. Vänta, så till. Okej, hörni, det här var allting för den här videon. Hoppas att ni tyckte att den var lite rolig. Den var lite sådär hipp som happ. Men det är så som det kan bli ibland. Så ses vi nästa video. Gilla videon om ni vill ha flera hårvideos. Prenumerera ni inte, så gör det. Så ses vi snart igen. Hej, hej. Ha det så bra allihopa. Hej då.